reserv. Hej och välkommen till Betty Street. Om vi tittar ner på gatan ser vi ena hållet av Betty Street. Och bakom det så har vi andra sidan. Här var våran innegård. Trevligt ställe. Här uppe är våran kock. Ta en titt inne i vårt hus också. Med automatisk fjärrstyrd garagedörr. Vår surfer van. Riktigt stickers. Pimpar vi raglan. The place to be. Peace out. Det här är balkongen. Leffe. Here is where all the magic barbecue is gonna be. Leffe is in the building. Resten de andra tre är på jobb. Så vi är bara tre här hemma nu. Entering the building. Först en titt på nedervåningen. Från mig här. Rummet och Björns sovrum, välstädat, fint. Min säng, Björns säng, skåp. Fortsätt där, rörelse. Här är badrummet. Fint va? Dusch. Spegel, toalett. Allt man kan tänka sig. Sista rummet på nedervåningen får väl Jens och Leif i. Fina västläder. Vi går upp och tittar va? Här ute var det fint. Upp på toppen av här. Vår stora fina terrass. Där alla barbecues kommer gå down. Läffa igen. Vårat vardagsrum. TV. Sitter och skådar på trav. 53 tums plasma. TV. Trav is WhatsApp. Matbord. Stereoanläggning. Kök. Kom till det här köket. Stort fint kök. Ja, kaffekokare. Diskmaskin, ugn, mikro, kylskåp, frys, mat, fläkt, brödrost, allt man kan tänka sig. Väl utrustad kaffekokare, tekokare, müsli. Och entering the last room. Jocke och Joppis man nest, typ. Walking closet. Eget badrum. Se vem som fick det finaste rummet. Filma dig själv, Jocke. Här är Jocke. Toalett. Dusch. Ja. Det är våran lya här i Hamilton. Välkommen hit.